Hej, det här var Johan på Mediapoolen. Jag tänkte jag skulle prata om Creasas tjänst Mindomo. Om det är så att ni inte har Creasas genväg på första sidan så kan ni även hitta under meny och sen skapa med Creasa. Så har ni Mindomo. När jag väljer att gå igenom genvägen, klicka på Välj tjänst, klicka på Mindomo och sedan till Creasa. Mindomo är ett tankekarteprogram. Så jag börjar här med min mittenbubbla och sen kan vi göra en Mindomo, en tankekarta om Gustav Vasa till exempel. Jag dubbelklickade i mitten för att ändra namnet och sen när jag vill ut nästa bubbla så ser ni att det är en pil i botten. Kan jag ta tag i den och dra ut så får jag en ny bubbla. Han hade väl tre fruar bland annat. Tre fruar. Och när jag har tryckt enter så ser ni att jag får den här pilen igen. Så kan jag dra ut en ny underbubbla. Katarina av Sachsen Lauenberg. När jag har skrivit färdigt i en bubbla så kan jag trycka enter och sen enter igen. Så får jag en ny bubbla i samma nivå. Margareta Eriksdotter. Och skulle jag behöva ändra någonting i ett ord så kan jag bara flytta markören med muspekaren. Så tar vi enter igen och sen Katarina Stenbock. Sådär. Vill jag nu ha en ny bubbla under Gustav Vasa så för jag musmarkören över Gustav Vasa-bubblan och så har jag den där lilla pilen igen. Så drar jag ut en ny underbubbla. Han var ju kung av Sverige till exempel. Och som kung av Sverige så genomförde han bland annat reformationen. Han var ju ganska inblandad i Vasaloppets uppkomst till exempel. Vill jag flytta en bubbla så kan jag bara ta tag i den med muspekaren och så drar jag iväg den och lägger den där jag vill ha den. Sen är det bara att fortsätta att lägga upp i bubblor tills man är nöjd. Nu kanske jag vill skriva lite information. Katarina Stenbock bodde ju bland annat på Torpa Stenhus som inte är så långt ifrån Borås där jag sitter. Så jag kanske vill ha lite information om henne. Men skulle jag skriva en massa i bubblan genom att dubbelklicka så skulle den ju bli ganska stor och otymplig. Då har Mindomo en fantastisk resurs här på vänsterkanten. Jag kan välja Lägg till anteckning. Se till så att den bubblan som ni vill ha anteckningen på är markerad. Klicka på anteckning. Och sen kan ni skriva in text. Nu, för att det ska gå lite snabbare, så googlar vi Katarina Stenbock. Och sen går vi in på hennes Wikipedia-sida. Och sen så lånar vi lite information här, kopiera, klistra in. Och nu när jag kryssar ner den så ser ni att det blir tre streck här. Håller jag musen över så får jag upp min anteckning. Nu ska man ju gärna källhänvisa när man har hämtat någonting från nätet så att jag ser till att samma bubbla är markerad. Och sen klickar jag till vänster på kedjan här, lägg till internetlänk eller bilaga. Så kan jag ta den här länken ifrån Wikipedia-sidan och klistra in här. Och sen stänger vi ner den. Och då dyker det upp ett litet Wikipedia-V här. Så klickar jag där så öppnar den länken till sidan som jag hämtade informationen ifrån. Tankekartor blir ju alltid lite roligare om man har med bilder. Så om vi säger att vi går till Gustav Vasa och sen så tar vi den tredje ikonen som heter Lägg till multimedia på vänsterkanten. Då skulle jag kunna hämta upp en bild ifrån min dator. Men nu har jag ingen bild på Gustav Vasa så att jag går in och söker efter bilder här ska vi se vad vi får fram. Och då får vi fram bilder på Gustav Vasa och då söker den gissningsvis på Google. Klicka på bilden och så har vi en bild på Gustav Vasa. Det är alltid roligt och ha med lite film. Och som ni ser, om jag tar upp samma där, klickar på infoga multimedia, så finns det en länk till YouTube. Så
Så vi kan gå in på YouTube och så ser vi vad som finns på Vasaloppet till exempel. Finns det en massa filmer här. Väljer en film. Den dyker upp i våran bubbla. Klickar på play-knappen så kan jag spela upp den. Det här är ju ett jätteenkelt sätt att skapa en mindmap. Det kan man göra tillsammans med eleverna. Vill man ändra färg till exempel så har man hela menyn. Och sen finns det, dels kan jag ändra typsnitt, färg, hur den är upplagd, formen på bubblan och så vidare. Vill jag ändra en mall på hela temat så finns det här så jag kan byta färg och form. Och så här långt så är det ju en jättebra tjänst. Men nu kommer den bästa biten. Längst upp till höger, den här lilla skärmen, så finns det något som heter en presentatör. Om jag klickar på den så kan jag skapa en presentation av min mindmap. Jag börjar med att dra i den här rutan tills den visar det som jag vill visa. Detta blir vår första bild. Ni ser att det är en etta här. Så jag börjar med att visa Gustav Vasa i mitten. Sen vill jag lägga till fler bilder i min presentation. Så klickar jag på plusset. Och sen klickar jag på skärmen med vänster musknapp och drar. Och ni ser att alla de rutorna som kommer komma med i presentationen, de blir blåmarkerade när jag för rutan över. Och sen så kan vi ta nummer 3. Och så avslutar vi inuttid med Vasaloppsfilmer. Så där, nu har jag 4 stycken bilder i min presentation. Jag skulle kunna flytta omkring dem här om jag vill också. Eller dölja någon eller ta bort dem. Men jag är ganska nöjd. Så när jag vill visa upp den här och testa den så klickar jag på play-knappen. Först så börjar den alltid med en hel skärm. Jag kan använda de här pilarna för att stega igenom presentationen. Eller klicka mig direkt till någon ruta i min presentation genom att klicka på de här 4 strecken längst ner. Men vi stegar igenom. Så pil framåt för att komma till Gustav Vasa. Som var min första bild. Och då ser ni att den blankar ut de här sakerna som inte ska vara med på första bilden. Så även om de syns lite i bakgrunden så tar de inte något fokus. Går vidare. 3 fruar hade han och vi hade ju lite information här om Katarina Stenbock. Om jag klickar på inforutan så kommer min inforuta upp och jag kan se all den texten som jag har skrivit in eller kopierat in. Klickar jag på länken så kommer jag till sidan om det är någon som undrar var jag fått informationen ifrån. Klickar mig vidare. Han var kung av Sverige, han var en bländare i reformationen och vi hamnar till slut i nutid och Vasaloppet. Klickar jag på play-knappen här och helskärm så kan jag kolla på YouTube-klippet. Och så kan jag visa upp min presentation eller min mindmap för eleverna i en guidad snitslad bana. För att stänga ner klickar jag på stäng. Och för att komma tillbaka till min presentation så längst upp till höger igen har ni stäng presentatörsläget. Och så kommer jag tillbaka till min presentation. Allting i Mindomo sparas hela tiden så fort man gör det. Så man behöver inte tänka på att spara. Men vill man göra det så finns det under de här 3 strecken spara kopia. Här kan man till exempel också skriva ut den om man vill ha den. Men den är absolut bäst i sitt digitala läge. Om man nu vill dela den här presentationen med sina elever. Så går man upp till sin portfolio där allting sparas. Och i portföljen så ligger det som jag jobbade med senast alltid överst. Så här är min Gustav Vasa-presentation. Om jag vill ändra titeln på den så ser ni att det är en penna där. Då kan jag gå in och skriva här Gustav Vasa. Men, och vill jag jobba vidare med den så klickar jag på redigera så kommer jag tillbaka till läget jag kan arbeta med den. Men det intressanta här det är visa och ändra. Det läget kan jag använda om jag bara vill visa upp min presentation. För då har jag visningsläget här. Där jag kan stega igenom alla mina bilder. Inforutorna fungerar och länkarna fungerar. Och jag kan köra YouTube-filmen när jag kommer till den. Jag kan välja att visa upp alltihopa i helskärmsläge. Trodde jag, men det kunde jag inte göra här. Där har vi helskärmsläget. Escape för att stänga helskärmsläget. Men det intressanta här är dela-knappen som ni hittar under presentatörsfilmen. Här kan jag välja att göra min presentation publik. Och sen dela den publika länken med eleverna. Då behöver eleverna inte ha någon inloggning eller någonting. De klickar på länken och så får de se
eran presentation och kan stega igenom den och läsa hem förutorna och så vidare. Så publicera länken, skicka ut in ett mail, lägg den i lärplattformen eller gör någonting annat. Så att Mindoma är ett fantastiskt verktyg för att jobba tillsammans med eleverna och eller förbereda en lektion eller flippa sitt klassrum eller arbeta på något annat sätt pedagogiskt. Jag tackar för mig. Lycka till!